Henrik Mittelman, det är avsnitt 101. Det är vårstädning, det är lite eftertanke och ångest för mig. Hur mår du? Och glädjeyra. Vilka rally vi noterar på börserna nu. Nu kör vi. Vi ska ha en vignett också. Glädjeyra är ordet. Henrik Mittelman är mannen på resande fot. En flott hotellobby ser det ut som. Eller... Ja, exakt. Ett hotell i Göteborg. Kebabens huvudstad har jag noterat. Malmö är väl kebabens huvudstad i Sverige. Göteborg är räkor, sol och saltstänkta vindar. Kanske. Jag har bara tagit många promenader här och noterar att det är väldigt mycket kebabställen. Men kebab är också gott. Du befinner dig i Stockholm, förstår jag. Ja. Jag sitter under ett hav av ångest, tänkte jag säga. Det gör jag inte, jag mår jättebra. Men jag är lite förvånad. Vi drog till med att det är väl ingen som har lyssnat på alla 100 avsnitt. I förra podden, vart 100:e avsnitt. Och hela helgen har det ju bara plingat i inkorgen från trogna lyssnare som påstår sig ha lyssnat på alla 100 avsnitt. Jag tycker bäst var den där killen som skickade en liten videosnutt som bevisade att han faktiskt hade lyssnat och tittat på alla avsnitten. Man kunde se liksom, man såg i Spotify eller ifall det var YouTube-spelaren. Helt otroligt. Vi har ju lovat en present, så jag har låtit trycka upp 50 T-tröjor med vår logotyp och bävar nu för uppgiften att svara på alla mejl. Jag har inte börjat göra det än. Det blir helgens underhållning. Och sen lägga T-tröjor i kuvert och skicka dem. De 50 första kommer att få en tröja, i alla fall planen. Övriga kommer få ett tröstpris, om det nu är fler än 50. Men jag är hedrad, glad och chockerad. Ja, jag tyckte det var jättetrevligt. Jag är så glad och tacksam för all respons vi har fått. 101:a avsnittet idag, glädjeyra på börserna, halvledaryra. Vet du att halvledarbolagen i USA har gått från att utgöra 6% av storbolagsindex för ett år sedan till 22% idag? Ja, AMD var väl upp 20% häromdagen. Samsung passerade 1000 miljarder dollar i marknadsvärde. Det är härliga tider. Det finns ingen hejd på halvledaraktierna. Fascinerande. Och idag hade vi Silex, idag när vi spelar in torsdagen. Silex som noterades en fantastisk notering. Var upp 150% ett tag. Det är väl en aktie som man har tecknat och hoppats på tilldelning och sen säljer man den efter den initiala rusningen. Fascinerande, över 100%, väldigt mycket tecken i tiden. Jag tänkte jag ska inte sura över det där så mycket. Det är ju rätt hoppingivande för börsnoteringar i allmänhet. Vi har ju ändå levt i liksom en geopolitiskt orolig tid som vi nu helt struntar i, och nu är vi inne i vad som kan vara starten på en noteringsyra. Det vore väl trevligt? Ja, hoppas det. Det verkar så, till och med i sektorer som har varit lite lätt utbombade, som hälso- och sjukvårdssektorn. Där ser vi också nu ökade noteringar. Så någonting börjar hända. Jag tror att många hoppas i alla fall. Samtidigt, det är rätt mycket det är en väldigt händelserik vecka, måste jag säga. Jag har försökt skissa ner punkter på alla stora grejer. Och det är så mycket knas och så mycket att ta in så jag vet inte var jag ska börja. Men jag tänkte föreslå Intrum på temat vårstädning på börsen. Ja. Intrum slog till med en ny emission på torsdag morgon var det väl. Flera miljarder in, 7,5 miljarder närmare bestämt. Börsvärdet låg på 5 miljarder. Sen blev börsvärdet snabbt 20% mindre när aktien började handlas på torsdag morgon. Och det är inte så konstigt. Nej. Det här har det ju spekulerats om ganska länge. Den förra räddningen var för liten och för dålig. Vi hade ju Masih Yazdi, finanschefen, i ett av våra mest uppmärksammade poddavsnitt. Var det 97 eller 98? Ja. Något sånt. 100% bra var det i alla fall. Och där var han ju ganska öppen för att det här var ett alternativ och nu blev det så. Man har tvingats in i det görs för sent, men det är bra. Är min enkla analys. Ja. Nu kommer de att bli välkapitaliserade och kunna vända blad. Lite som han hade hoppats på. Man ska köpa aktier efter deras sista emission i någon slags vändningsfas. Ja. Man vet att det är sista. Så.
Exakt så. Exakt så. Men jag tycker den här halvledaren är så himla roligt. Alltså nu fick vi det här. Silex, grattis till alla tittare och lyssnare som har följt Martin Blomgrens, vår kollegas råd och tecknat och chippat in allt eller vad det var han skrev. Men det var väldigt få som fick någon som helst tilldelning. Men de lottade Ja, utdelningen. exakt. Så att bland oss privatpersoner så tror jag det var ganska få som... Det var många som kände sig kallade, men få som lyckades dra vinstlotten, dessvärre. Och jag vet inte riktigt ifall det liksom blir någon badwill, för typ Avanza var väl stora i den här av självklara skäl eftersom Kjades och Hagström var med och sålde. Men jag tänker om man som Avanza-kund kanske blir lite besviken. Jag har rätt till gratis pengar. Ja. Samtidigt, jag menar, vad ska man göra? Det är inte Avanzas fel. Alternativet är också konstigt när folk får 4 aktier var i någon emission. Ja. Jag kan tycka att ett lotteri är lika så bra. Jag har ingen stark uppfattning i frågan. Det verkar ju vara en sån situation där någon kommer garanterat att bli sur hur du än gör. Ja, och ett fåtal institutioner blir väldigt glada och det kanske gynnar oss som framtida pensionärer en vacker dag. Men återigen så får man tänka lite på den här Warren Buffett-citatet att man vill äga en aktie som man kan tänka sig att hålla i 10 år och kanske inte 10 dagar. Var det inte Warren Buffett, eller vem var det som sa att om man ser en bubbla ska man springa mot den? Det var nog inte Warren Buffett. Jag tror faktiskt det var George Soros, men jag är osäker. Men jag tänkte faktiskt på det när jag vaknade i morse. Det är ju lite 1999-vibes och då kommer unga tittare och lyssnare och tänka men nu ska farbror Mittelman hålla på att tjata om 1999. Och du, Gabbe, som är yngre än vad jag är, 1999 serverade du väl på någon bar i Honduras eller något sånt. Men jag var faktiskt med 1999 och det var precis samma känsla. Alltså nu är det halvledarna som står för då nästan 1/4 av USA-börsen. Och liksom... Ja, det är de här. Kisel är ju materialet som vi ska använda oss mer och mer av. Och det är jättebra. Det leder el bättre än annat isoleringsmaterial. Men ja. Kisel är ordet. Silicon Valley, Kiseldalen. Men apropå det, Warren Buffett är ju intressant eftersom dels har han slutat och det går ganska dåligt för Berkshire Hathaways aktie. Han klev av på Berkshire 60:e årsmöte och då var aktien på all time high. 3 månader senare så var den ner ungefär 15%. Men de har också otroligt mycket kassa. Ja, otrolig kassa. 397,4 miljarder dollar. Det var inte länge sedan det var hela Stockholmsbörsen. Men nu ska man inte tänka på det. Men jag tycker också det var kul. Jag såg hela intervjun med Warren Buffett som CNBC gjorde häromdagen. Där han ju liknar marknaden vid ett kasino. Och det var ju inspelat i Omaha inför årsmötet. Och liksom, han hade intressant exempel. Han pratade om den här optionshandeln med liksom kortsiktig optionshandel och naturligtvis hela prediction market som han tycker är ett enda kasino. Men han noterade att fler befinner sig på kasinot än i kyrkan. Ja, men så är det väl verkligen. Jag är lite bitter för att jag inte fick prata klart om vårstädningen. Men vi kan väl fortsätta prata halvledarknas. För jag har några andra anekdoter på lite samma. Vi har ju Sivers Semiconductor som är den stora bubblaren på Stockholmsbörsen dag efter dag. Den var ju upp 50% en dag i början på veckan. Apropå halvledare och ny teknik som ska frälsa världen. Vår reporter Gustav Tägström har sökt inte Silex, jag blandar ihop Silex och Sivers. Jag har sökt Sivers. Silex har gjort en intervju i samband med noteringen som du kan se på efn.se. Sivers vill inte prata med pressen. Det blev så konstigt så att Gustav Tägström på EFN åkte dit och knackade på. Han har varit på 2 Sivers kontor och knackat på. Han har blivit mer eller mindre avhyst. Det uppfattas som oartigt att man står och hökar utanför dörren. Och det kan man ju förstå. Det är ju lite konstigt att inte boka en tid som vanligt folk. Men bakgrunden är alltså att Sivers inte svarar på frågor. De hänvisar till en mejl och sen så snackar de inte med pressen. Ja, men jag vet, en reporter, men jag tror inte det var Gustav, men en annan reporter och en fotograf med närstående var och knackade på hos dem här i Göteborg för någon vecka sedan.
Ja, vi har varit på 2 svenska kontor i alla fall. Ja. Apropå knas då, den här veckan det är så mycket den här veckan som man glömmer nästan bort att GameStop skulle köpa eBay i början av veckan för 55 miljarder dollar eller vad det var. Ryan Cohen heter vdn på GameStop och när CNBC frågade honom hur han ska finansiera budet så vill han inte riktigt svara. Det här var ju tv-magi som man bara kan drömma om. I hear you. I understand that. I'm just trying to understand where the rest of the money would come from. It's half cash, half stock. Han säger att det står på hemsidan och CNBC frågar lite försynt att ni har ju inte kassa och ert börsvärde är ju mindre än liksom, och kreditlinan räcker ju inte för att köpa det här. Och då så svarade Ryan Cohen att han inte förstod frågan riktigt. Det blev tv-magi, det blev väldigt underligt. Sen blev Ryan Cohen avstängd från eBay själv. Alltså hans konto för att sälja och köpa saker på eBay stängdes av. För eBay verkar inte gilla det här fientliga budet. Det är deras sätt att vårstäda. Det är inte en tråkig marknad i alla fall. Hexatronic vårstädar också, gör en emission. Sinch vd Laurinda Pang lämnar, synd på ett bra börsefternamn. Balco vd lämnar, 2 kvinnliga vd:ar som sticker. Tråkigt. Balco har inte varit något kul i och för sig. Nej. Och ST kanske ska knoppa av hygiendelen. Och vad tycker vi om avknoppningar? Tummen upp! Börsen älskar avknoppningar och det vet börsen, så börsen gör avknoppningar. Strategisk översyn av affärsområdet Consumer Tissue som är en tredjedel av bolaget och den minst lönsamma verksamheten. Aktien var upp 3,5% när vi gick in i den här studien på torsdag förmiddag. Ja, vad tänker du som är gammal SCT-lover? Jag tänker att avknoppningar är toppen. Då kan de olika divisionerna som står på egna ben tävla med andra företag istället för att, som i det här fallet, vara liksom lågpresteraren bland andra som har lite högre marginaler. Och då är det bättre att liksom de tävlar med sina kompisar. Är det inte ett underbetyg till marknaden, till Mr. Market, att Mr. Market eller Mrs. Market eller icke-binär market inte kan Hen market. inte kan värdera saker i sin helhet. Man måste liksom skala ner varenda, man kan inte liksom värdera en fruktkorg utan du måste ha bananer för sig. Äpplen och päron är särskilt problematiska att blanda. Det har vi lärt oss. Men precis så, jag håller med dig. Du har ju rätt naturligtvis att det är konstigt att börsen inte är bättre på det. Å andra sidan så ska väl äpplet i fruktkorgen, om den ska vara med på en skönhetstävling, så är det väl bättre att det jämförs med ett annat äpple i en annan fruktkorg. Är du rasist? Nej, jag är inte rasist. Men jag menar att äpplen ska väl jämföras med äpplen. Vi kan inte jämföra äpplen med päron. Är det inte... Okej, jag vet. Nej, jag vet. Nej, men jag kan väl också tycka, men det är ju mer en banal reflektion, precis som jag kan tycka att nu ska alla göra återköp så ska alla göra avknoppningar hela tiden, att det är lite fantasi och visionslöst. Men man ska inte heller krångla till saker som jag gör. Det går ju dåligt för mig därför att jag tänker ett steg för långt. Det här är bra, marknaden gillar det. Återköp, uppdelning, halvledare, framåt. Full fart framåt mot kisel och en mot bubblan. Spring inte ifrån bubblan utan spring till bubblan. Men skämt åsido, jag tycker faktiskt att alla tittare och lyssnare här borde gå in och kolla på CNBC-intervjun med Warren Buffett. Han är ju klok som en bok. Och han säger att han slår ett slag för att man också kan vänta lite. En av nycklarna bakom en framgångsrik aktieförvaltare är att inte göra någonting. Men 370 miljarder dollar i cash. Vad ska han göra med så mycket pengar? Nej, han gör ju uppenbarligen ingenting. Så att, men jag tror inte. Jag åt lunch med Gustaf von Sivers, en elegant förvaltare från Öfre, och nu har jag inte frågat honom om man får återge det här så jag chansar, men han säger att han i takt med att han blir äldre lutar mer och mer åt att lägga alla pengarna i Investor. Så jag undrar om Warren Buffetts beteendemönster påverkas bara av att han
är smart och ser igenom en uppblåst marknad, vilket jag sympatiserar med, eller om åldern också är en fråga i synen på risk. Jag tror att han bara är väldigt smart. Jag menar inte att vi bara ska äga Investor, men jag har ju slagit ett slag för... Skrev du inte det i din krönika? Jo, eller jag skrev att man som bas i en portfölj nog ska ha investmentbolag och några ETFer så man får en bred spridning av aktierisken. Och jag vet att det är jättetråkigt, men har du ett nöjeskonto, lägg 10% av portföljen på ett ISK som kallas nöje. Och där kan man späcka lite och teckna sig för lite spännande nya aktier. 10% Sivers, 10% Silex. Ja, men då blir det ju 20 ju. Men du menar, av de 10%. Av de 10% så får man göra det. Du är duktig. Du är duktigare än amerikanska presidenten på att räkna procent, Henrik. Han har många procent på sin lyra, höll jag på att säga. Men jag bara tänkte på det, alltså, liksom, lite seriöst. Alltså, nu springer alla mot de här halvledarna och det är kisel och det är hitan och ditan och det är säkert jättebra och det kommer behövas på alla sätt och vis. Men samtidigt finns det liksom utbombade sektorer, alltså tillbaka till exempelvis hälso- och sjukvårdssektorn som vi har, både du och jag, uttryckt viss optimism kring under ett år och haft fel för att man skulle bara rusat mot halvledarna. Men nu utgör hälso- och sjukvårdssektorn ungefär 8% av den amerikanska börsen. Så att man är alltså ungefär en tredjedel av halvledarna. Och då pratar vi alla hälso- och sjukvårdsbolag på storbolagsindex som är en tredjedel av halvledarna. Det är rätt fascinerande då. Novos piller var ju ett glädjepiller i den kontexten den här veckan. Lite vändningskänsla ändå. Vi har ju också flera gånger tidigare spekulerat om man ska hoppa på Novo-vändningen eller inte. Och Novos aktier har ju varit liksom en serie UN där man liksom försökt vända och så har det inte gått. Men nu... Eller mer ett L, va? Ja, i det stora hela. Mycket bokstäver det finns. Precis, det finns mycket procent, mycket bokstäver. Vegovi Oral, som det heter, verkar i alla fall gå bättre än Eli Lillys piller som heter någonting helt annat. Från det är ju... Det verkar ju som att Novo har fått försprånget i starten av pillerförsäljningen i alla fall. Sen har Novo många andra problem. Men det känns ju som att det är viktigt att komma snabbt ut. Å andra sidan så är man mycket lägre värderad förstås än Eli Lilly. Å andra sidan är Eli duktiga på marknadsföring och kommer säkert att satsa stort på att komma igen. Och i det sammanhanget kan man gå in och lyssna och titta på Börslunch från kan det ha varit onsdags med Johan Unnerus. Uttalar man det så? Unnerus. Absolut. Trevlig person. Från SB1 Markets heter det, va? Norsk utmanare, absolut. Ja. Och det här pratar väl om Novo Nordisk och där man också analyserar lite skillnaden mellan Eli Lilly och Novo Nordisk. Eli Lilly som är på helt andra multiplar som bekant. Men då kanske det är desto mer potential i Novo, om jag läste det lite så spekulativt. Ja, men du kan få titta på ett klipp om du vill. Ulrika Slåne Bjerke på Arctic, också en norsk utmanare, var med i samma program. Det lät så här. Och det man kan se är ju att Lilly i den här injicerade delen, den har ju verkligen gått mycket starkare än Novos Vegovi. Och det är det som är lite förklaringen också till aktiekurserna, att Lilly kom och konkurrerade som de gjorde. Men så ser man här på slutet att den lila kurvan, den tickar upp på marknadsandelar medan då den gulgröna går ner. Och det är ju ett resultat av att pillret har kommit. Så att Novo har ju fått hjälp av pillret att öka marknadsandelen. Ja. Kul! Vad önskar vi Novo Nordisk, Henrik Bitterman? All lycka till! Får jag nämna några till så jag blir klar med den här jäkla vårstädningen? Städa på. Jag har ju skrivit ett manus här. Truecaller gör ett omstruktureringsprogram. G5 sparkar var 5:e anställd. FM Mattsson gör effektivisering. Jag ville nämna FM Mattsson för att Jonathan Glass, som är lite yngre och lite hungrigare och gör allting bakom scenerna på Börslunch, påpekade att den aktien var ner 4% på onsdagen, som ju var en hysteriskt glad börsdag. Vi kan prata om det senare. Men på torsdagen nästa dag så kommer en svag rapport och aktien handlas ner. Det känns som att FM Mattssons rör läcker lite grann. Eller så var det någon som hade väldigt tur. Nu är jag klar. Där fick du till det. Jag trodde det var jag som var i Göteborg. Jag bär Göteborg i mitt hjärta. Jag har faktiskt bott i Göteborg. Det är inte många som vet.
Honduras, väldigt vacker Göteborg. stad. Du, det har ju varit annars en ganska så spännande vecka med slag hit och dit. Både krig som påbörjats, avslutats och nu är alla glada för nu är det typ över för 7:e gången i rad. Men i varje Don't fall, get me started. exakt, och vi ska inte hålla på och tjata om det. För Jo, att det ska vi. när vi spelar in detta så är det säkert något nytt. Ja, då har kriget påbörjats igen eller så är det någonting annat. Men jag tyckte att det var så befriande när ni i Börslunch häromdagen intervjuade SEBs chefekonom Jens Magnusson. Chefsekonom heter det med S. Sa jag inte? Ja, det där kan jag berätta för dig. Det där är lite utmanande för att om man är en... Jag vet att det har funnits vissa chefekonomer på vissa storbanker som är väldigt noggranna med att det ska vara chefekonom. Ja, för Robert Bergqvist bland annat. En chefsekonom, det kan finnas flera sådana. Precis som chefsanalytiker. Men skitsamma. Men i varje fall, SEBs chefekonom eller chefsekonom, jag vet inte. Han är inte så pretto så att jag tror inte han kommer att acceptera detta. Jens Magnusson. Ganska cool. Han är trevlig. Han sa för övrigt någonting väldigt sympatiskt när ni intervjuade honom i Börslunch och det lät så här. Tar vi ut för mycket förskott hela tiden på ändå ganska knapphändiga uppgifter? Alltså, who knows? Ja, vem vet? Exakt, vem vet? Jag tycker det var så befriande. Alltså, heja Jens Magnusson i detta sammanhang. Vem vet? Vi vet inte, ingen vet. Jag håller med. Vi diskuterade faktiskt innan Börslunch, för Börslunch handlade om hälsovård den dagen. Det var ju klippet vi såg tidigare. Och jag tyckte det var väldigt intressant med Novos rapport. Och så kom det ännu ett utspel. Och om jag får veckla in mig lite i det här, det är ju Barack Ravid heter journalisten på Axios som har avslöjat 7 av de senaste 0 fredsavtalen som vi faktiskt har sett. Han skriver en artikel om att nu är det nära igen för liksom 11:e gången. Och så bara drar börsen på det 3%. Och jag tycker att det är fel. Jag vet att det inte finns något värde i att jag sitter och surar över det här. Men vi pratade om hur vi ska göra, för det är väldigt svårt att göra en meningsfull intervju med någon som säger att ja, det här var ju konstigt, vi vet inte så mycket. Så men Jens Magnusson var med, jag tyckte det var väldigt bra av honom att säga det rakt ut. Och sen kommer ifrågasättandet och en reversering på marknaden lite senare. Och såklart också nyheter om att någon har tagit en enorm kort position på oljan innan nyheten kommer. Det här är ju liksom marknadsmanipulation understödd eller i alla fall accepterad av Vita huset på ett sätt som är tämligen uppseendeväckande. Sen spekuleras det mycket på X att Barack Ravid är liksom designated fredsförhandlingsläckare som Trump ringer när han vill ha ut någonting. Det vet jag inte, men det är en intressant person att hålla koll på i alla fall. Det är den amerikanska presskartan. Låter jag bitter för det stämmer, jag är det. Nej men det är klart det är ju ren idioti det vi håller på med. Alltså det här, liksom, ena dagen är det på något sätt frid och fröjd och sen är det krig och sen är det något nytt problem i det där sundet som vi alla har lärt oss. Men det är ju en väldigt stark marknad, förlåt att jag avbryter, eftersom varje fluffiga utspel om ett fredsavtal, fast det är 10:e gången och det inte blir fred. Dagen innan hade ju Trump lovat att säkerhetsgarantera passage och det blev ingenting. Nej. Och då går ju inte börsen ner, den går bara upp men inte ner. Det säger ju någonting om en väldigt styrka eller att vi är inne i någon slags euforisk slutfas på börsen. Men det säger väl, rimliga människor borde ju tolka det här som att man ska köpa aktier istället för att sälja dem. Så jag vet att jag gör fel analys, men jag tycker du sa någonting väldigt klokt. En euforisk slutfas av rallyt. Och det kanske det är det. Jag kommer återigen till så väl ihåg 1999. Då gick alltså börsen upp under sista kvartalet 99 till toppen mars år 2000. På 5 månader gick Stockholmsbörsen upp 84%. Och det är många procent. Nej, men det är många procent. Sånt som jag missar. Och sen gick det, men både ja och nej. Alltså hade du stått utanför så hade det gått minst lika bra. För sen gick det bara utför. Och jag menar, det visar på vikten av att liksom inte ha alla ägg i en och samma korg utan försöka sprida riskerna och vara lite klok och lite vuxen här som farbror Henrik säger.
Får jag spela ett dystopiskt oljeklipp då? Vi har intervjuade Torbjörn Schuss som är chefsekonom på Aker BP. Det är roligt att ett oljebolag som Aker BP har en chefsekonom för övrigt. Och han sa ju dels att Europa inte har förstått den smäll som kommer, men sen så berättade han för mig om prissättningen på oljemarknaden och att den ser väldigt olika ut. Det som markedet vill ha nu är olja levererat så fort som möjligt. Och det betyder att du får mycket bättre betalt om du kan leverera olja om 20 dagar heller än att leverera olja om 1,5 månad. Och det är den så kallade convenience yield som man kallar det i akademia då, att betalningsvilligheten är våldsamt hög för att få tag i olja nu med en gång. Men det du ser på skärm, det är en olja levererat 1,5 till 2 månader ned i vägen. Och därför så är den lavare. Så det vi uppnår som salgspris i Aker BP för exempel är betydligt högre än det folk ser på skärm då. Intressant tyckte jag. Han använde ordet strädet som du tycker så mycket om, Henrik. Ja. Vi har sett grafer att olja kostar olika mycket i olika delar av världen, men den verkar ju vara särskilt dyr i Norge. De säljer liksom för $20 över spotpriset på skärm. Tyckte jag var intressant. Väldigt intressant. Och olika pris om man vill ha sin olja inom ett par veckor eller lite längre fram. Tiden är en faktor. Tiden är oftast din vän som investerare. Inte säkert att det är så på oljesidan. Tyckte det var fint skrivet av dig. Det var ju en väldigt gullig illustration på dig och mig på ett museum med en ballong efter vårt 100-avsnittsfirande. Ja, och för de av er som inte vet riktigt vad Gabbe pratar om så handlar detta om en krönika som jag skrev som ligger på efn.se och finns i Finansmagasinet, där jag summerar lite våra lärdomar av 100 avsnitt av Börssurr. Och så är det då väl illustrerat av Gabriella Agnér, där du och jag sitter på ett museum, ett konstmuseum, och tittar på olika saker som vi har pratat om. Ett museum från 1999. Ja, men det finns historiska lärdomar här. Det är bara det jag försöker säga. Och det betyder inte att vi ska sälja allting nu, inte på något sätt. Jag gör absolut inte det själv. Men fundera ut lite vilken aktievikt man vill ha. Alltså om man till exempel kanske hela tiden vill ha 75% aktievikt och i de 75% merparten ETFer och investmentbolag, och så kryddar det med lite roliga sivers eller vad man nu känner för. Men att man håller den där vikten, så går det upp lite så kan man reducera aktievikten och komma tillbaka till 75 eller 85 eller 100% eller 110 eller vad ni nu är komfortabla med. Undrar om jag ska slå på min AI och kolla alla kvartalsrapporter där vd nämner ordet datacenter. Jättespännande. Och så bara köpa de aktierna. Eller bara sälja dem. Bravida var en bra rapport, alltså installationsbolaget, men och det är ingen kritik, de gör ju installationer av grejer i datacenter också, men de är noga med att lyfta fram just det. Jag reagerade på att liksom... Men du, en som till skillnad från dig och mig vet vad han talar om är ju Jon Karlung, vd på Bahnhof, som du intervjuade häromdagen. Ja, i Börslunch. Och vi intervjuade honom i Börssurr en gång för länge sedan också. Ja. Han är ju otroligt intressant och jag tycker det var så spännande och inspirerande att han, trots att han inte är 27, är så fascinerad av AI och sitter hemma och leker med de här grejerna. Och det måste vara fascinerande att jobba på ett sånt ställe, tänker jag. Ska vi titta på ett klipp? Ja. Jag tänker vi kanske mera på den här filmen Matrix, som mera handlar om det här med att istället för att, där har man ju människor som batterier på något sätt, liksom maskiner. Medan i originalmålet så är de inte batterier, utan det är liksom att sätta upp symbiosen av den mänskliga hjärnan och maskinen. Ett datacenter? Ja, precis. Och sen är det också, jag tror att det riktiga Terminator-faktorn, det är att folk blir så jäkla lata. Det är det som kommer andra. Folk blir så lata så helt imploderar i sig själv på något sätt. Att det är ingen som får någon liksom geist att göra någonting framåt, utan man bara tänker sig, ja men det får AI sköta, och det kommer inte bli bra. Ja, men det där är superintressant. Det var mycket intressant. Jag tyckte det var vågat av honom att jämföra Lovable som en potentiell framför. Men det här med att AI gör människor lata och oföretagsamma har jag tänkt på själv, eftersom jag numera använder AI för att läsa kvartalsrapporter. Man behöver inte läsa lika mycket själv, för det gör AI åt den. Blir jag då dummare? Men trots att jag är emot allt vad framtid och AI och välstånd är, så
håller jag inte med, för så där har vi väl sagt vid varje tekniska framsteg, varje gång man måste sluta göra miniräknare ska få folk att bli dummare. Lite så, men du tar det ju också till nästa nivå. Jag tycker att jag lär mig mycket av att läsa AI-sammanfattningar på rapporter och liksom få hjälp att läsa saker på ett sätt som gör att jag tänker lite bättre. Håller helt med. Och vem vet, i slutändan så kanske vi får mer tid över för att förkovra oss och fördjupa oss och förstå nya saker. Det tror jag däremot inte. Jag tror att vi bara kommer jobba mer. För varje teknisk användning som blir bättre så kommer vi att jobba mer och mer och mer. Hans Rosling var ju väldigt mycket inne på att tvättmaskinen var liksom det som revolutionerade vårt sätt att leva. För att vi la ner så otroligt mycket tid på att tvätta kläder. Nu slipper vi det. Tänk så skönt. Ja, men det är jätteskönt. Fast du ska ändå, och nu klagar jag över att jag måste stoppa i saker och ta ut dem ur tvättmaskinen. Då har man ju ändå nått en grad av... Jag köpte en ny tvättmaskin där man häller ned tvättmedel, en hel liksom dunk. Och sen så behöver man liksom inte fylla på den förrän det är slut. Varför är det inte så? Varför är inte det standard? Men jag tror att det är standard bland nya. Min gick sönder så jag var tvungen att köpa en ny. Lyckos dig. Du kan komma hem till mig så kan jag visa. Kan jag komma hem till dig och tvätta? Ja, det går jättebra. Jag har köpt en robotdammsugare tack vare dig. Den ger mig viss energibesparing skulle jag säga. Jag tycker ändå det är ett himla plockande i och ur diskmaskinen. Jag har fantiserat om att köpa en andra diskmaskin som man liksom tar från den ena och stoppar in i den andra och slipper konventionell förvaring. Vad tror du om det? Det tror jag mycket på. Men tänk också om man kunde ha en robot hemma som kunde sköta grejer. Liksom. Ja, det kan det snart. Ja, jag vet. Hoppas det. Frågan är om vi blir olyckliga av det. Åtminstone när jag lagar mat till mina barn och de faktiskt äter den så tycker jag att det ger mig en viss inre känsla av tillfredsställelse. Det är någonting med handarbete och korta projekt som man ser slutet på som faktiskt förkovrar. Vad var det du kom med för programförklaring tidigare? Att du var emot framsteg, framtid och välstånd. Framgång, välstånd. Mycket vackert. Men du, apropå någonting lite mer negativt. Makro. Det här är ingen makropodd. Men det kan vara det. Lite. Vi har ju rätt många makropoddar på EFN. Jo, men jag sa ju namnet på en massa aktier i början, så nu kan vi prata makro som vi egentligen... Nej, men vi behöver inte prata så mycket makro, men jag tycker det är lite fascinerande att man börjar uppmärksamma de här lite mer dysfunktionella länderna i Europa. Storbritannien har ju fått en rejäl uppsving, alltså vad gäller räntor. Uppgång i långa räntor. För och att det man är tycker inte att bra kan vi säga. Det är inte bra. Det betyder att de får betala väldigt mycket mer för att låna pengar. Och det är marknaden som är orolig för inflation i Storbritannien och allt för höga statsskulder. Och sen kommer man ju osökt in på mitt favorithatobjekt, Frankrike. Katastrof! Och varför är det en katastrof? Ja, nu till exempel visar en ny rapport att fransmännen jobbar i snitt 120 timmar mindre än snittet i EU. I veckan. Exakt. Det här råkar vara året då. Men det är 3 veckor mindre än EU-snittet. Och i Frankrike nu så håller man på med faire le pont. Faire le pont, alltså pont. Som är att man ska brygga över helgdagarna i maj. Så att man liksom i praktiken får hela månaden ledig. Och hela månaden? Ja, men så mycket som möjligt. Man ska liksom maximera det. Det är liksom en favoritsysselsättning i Frankrike. Har du någonsin varit i Stockholms innerstad? Det har jag. Det är väl, alla gör väl det här också. I maj är det ju massa liksom, Kristi himmelfärd snart. Tror du inte stockholmarna gör det här? Varenda människa med ett landställe är väl borta den klämfredagen nästa vecka. Ja, men tack och lov så har vi inte de här franska fackföreningarna som... Nu har de i och för sig gått med på att 1 maj så är det okej för blomsteraffärer och bagerier att hålla öppet. För att en bukett och en baguette är okej 1 maj. Men franska vänsterpartiet, de vill ha ytterligare 7 nationella helgdagar. Bland annat en som ska hylla borttagandet av slaveriet. Och sen vill de ha en vänskapsdag.
Jag är för icke-religiösa helgdagar. Jag gillar det japanska och det amerikanska. Japanerna har väl bergets dag och liksom friskluftdagen. Det tycker jag är trevligt. För folk som inte är religiösa kan det kännas lite konstigt med Kristi himmelfärd. Särskilt om man inte tror på Kristi himmelfärd. Vad ska man då fira? Ja. Men jag tycker, ironiskt nog, dels så tycker jag att Frankrike låter ju väldigt mycket Henrik Mittelman, och du bor ju där själv samtidigt som du beklagar dig. I någon slags rish-vänster-motsättning kan jag tycka. Du liksom förbannar din egen existens lite grann. Nej, men jag bara noterar att det är ett helt dysfunktionellt samhälle, och eftersom jag är där ganska mycket så lägger jag ju märke till sakerna, och det här är ett stort land. Det här är ju inte vilket skitland som helst. Utan det här är ett stort land som vi är ganska beroende av, och det går åt helsike. Jag tycker de gör väldigt mycket rätt. De förbjuder, ungarna får inte ha mobiltelefoner, ungarna får ost efter skollunchen, och det här är ju den AI-framtid alla drömmer om. Vi ska jobba lite mindre, vi ska jobba smartare, AI ska sköta det. De har liksom kontrollerad övertid, man njuter av livet. Det är ju någon slags drömbild. Tyvärr inte fullt finansierad. Det är väl bara där skon klämmer. Men exakt, det är den lilla detaljen. Ja. Medan våra ungdomar och ambitiösa studenter jättegärna vill börja jobba på Lovable eller kanske hos Jon Karlung på Bahnhof eller någonting annat spännande, så drömmer franska toppstudenter om att gå in i offentlig sektor och bli tjänstemän. Och så var det ju Sverige en gång i tiden också. Men det var på den gamla dåliga tiden. Nu är ju Sverige någonting helt annat. Heja Sverige! Läs Niklas Ekdals hyllning på efn.se om det nya Sverige med uppfinningar och innovativa företag. Heja Sverige! Jag vill bara drömma om en merger här där vi kan jobba lite mindre, men tack vare AI får vi väldigt mycket gjort och skapa budgetbalans. Det är ju det du gör. Du lever ju ett fruktbart och njutbart liv. Du åstadkommer ändå både krönikor och föreläsningar och en podd som spelas in i 101 avsnitt. Du, jag var och stekte i Saint-Tropez häromdagen. Ja, du var på det där Klubb 55 eller vad det heter. Det är helt otroligt. Ja, det var helt fantastiskt. Det var där Max, grundaren, drack en vinlunch och dök ner från bryggan utan att kontrollera djupet. Usch, vad hemskt. Han fick sen sitta i rullstol resten av sitt liv. Men han gav ju aldrig en intervjuer, men en av hans 2 söner har berättat för mig att han var väldigt lycklig ändå, och han sa att hans liv var en 9,5 på en 10-skala. Hade varit en 10 om han inte hade varit rullstolsbunden, men han verkade extremt tillfreds i alla fall. Fantastiskt, och vilken tragedi. Vet du vad Nej, jag tycker att det är en framgång, utan en entreprenör, ett föredöme i levnadsglädje trots motgångar, utan att ha träffat vederbörande. Vet du vad en hamnplats i Saint-Tropez kostar? En natt. Alltså jag kommer med båten och ska sova där en natt. Ja, alltså du kommer inte med någon sån här liten eka eller jolle som du och jag kanske skulle kunna ha råd med. Utan jag har ju en båt. båt, jag har ju en 3/3 båt. Ja, det har du ju. Ja, just det. Det är sant. Och den går inte att köra så långt med. Men vadå, kostar det 10 000 kronor att lägga en natt? 6 000 euro. Det är mer än 10 000 kronor. Det är 65 000. Ja. Per natt? Får jag bara ligga där? Ja. Wow. Och guppa lite. Men det gör folk, för det är full fart på 55an. Jag har aldrig varit där själv. Men, ja, men vill man vara där eller var det för stekigt? Ja, men det var ju spännande som ett studiebesök, och otroligt god mat, sjötunga. Och solen var underbar och människorna var glada. Så ja, fantastiskt kul. Jag skulle gärna åka dit igen. Och rena drömmen ifall du kunde hänga på. Ja, jag kommer. Jag tänker på The Gay Spray of Saint-Tropez. Jag vet inte om du minns Emily. Jag har sett ett avsnitt av Emily in Paris. Och det handlar om att hon skulle åka till Saint-Tropez och marknadsföra någon slags champagne som var så äcklig att ingen ville dricka den. Men sen kom hon på att homosexuella stekare kunde spruta den på varandra, och det blev en jätteframgång. The Gay Spray of Saint-Tropez. Ganska roligt faktiskt. Det var jättebra. Du, bara en kortis apropå, vi pratade lite Warren Buffett här innan. Och så pratade vi om Masi Yasti på Intrum som är väldigt aktuell, inte minst denna vecka. Vilken kille! Och
Yassi Masti, när vi intervjuade honom, påtalade ju att bankernas problem med AI är att de kan inte bara räkna hem detta som högre marginaler. De kommer att sänka sina kostnader, men i slutändan så kommer kostnaderna för konsumenten att minska, marginalen ned. Det var ju hans tes. Och för mig är det en liten ögonöppnare att jag absolut inte hade tänkt så, eftersom jag inte är lika smart som han är. Men då mejlade Peter Bevelin, alltså författaren Peter Bevelin, och han har accepterat att jag nämner hans namn. Han har ju skrivit massor med böcker, intervjuer också med Warren Buffett. Och så nämner han det som Warren Buffett beskriver som, eller det var nog Charlie Munger kanske, standing on tiptoe at the parade problem. Standing on tiptoe at a parade problem. Jag älskar en bra parad, men, och då står man på tårna. Ja, och problemet här, och det var liknelsen till det här med bankerna, att alla kommer att sänka sina priser till konsumenten. Det är att om man står och tittar på en parad, som jag kommer göra nästa vecka när det är Lunda-karneval, då kommer något... Fransmännen älskar ju en bra parad. Apropå ja, de är ingenting. duktiga på det. Ja, blåsinstrument och sådär. Men i alla fall, problemet är bara att det som kommer att ske är att det är en person som kommer att ställa sig på tårna. Och sen kommer en annan göra det. Och sen till slut gör ju alla det. Ja. Och då finns det inga vinnare. Alla är liksom, det är samma lika. Precis så. Alla följer varandra. Du verkar lite förvirrad på en annan nivå. Nej, men jag undrade om man kunde göra en jämförelse till Riksbanken och ECB på något sätt, att alla följer varandra och ingen tänker själv. Och då blir den relativa effekten tämligen begränsad. Men det kanske går att applicera på precis allting. Jag ska inte tänka fritt så mycket. Donald Trump ska höja bil- och fordonstullar från Europa, EU, till 25 från 15%. Det kom i fredags, alltså för en vecka sedan. Jag tror inte någon orkade ta in det här, för det är så jävla tråkigt, och det är ju ändå världskrig och halvledarrally på börsen. Jag blev inbjuden att prata om det i Sveriges Radio och hittade en rapport där det stod att det här kan hyvla av 0,1% av eurozonens BNP om det blir verklighet, men det kommer inte bli verklighet för det är bara ett förhandlingsutspel. Och sen orkar jag inte dra den här reprisen om att det här skapar ännu mer osäkerhet och man vet aldrig med Donald Trump. Men sen läste jag något intressant faktiskt. Det verkar ju som att han gör det här för att han är sur på den tyska förbundskanslern Friedrich Merz som har varit kritisk mot USA. Vid ett besök på en högskola, tror jag att det var, så pratade han om att Iran har USA ett järngrepp och det är de som är ledare i den här konflikten, eller liksom är starkaste. Och det gillade inte Donald, och då slår han till med nya tullar mot Europa, och nu riskerar, det här är ju stökigt på riktigt, för det riskerar ju liksom att fördröja en massa investeringsbeslut och sådär. Men jag ska inte repetera det. Men Eurasia noterade att många europeiska ledare, Giorgia Meloni i Italien, som egentligen står ganska nära Trump, och liksom en rad européer har höjt rösten och tonläget mot Donald Trump på senare tid. Iran förstås, Grönland innan det. Och det är väl jag vet inte vad det är för trade jag ska göra på det här, men det är ett intressant skifte att Europa på något sätt verkar tröttna och ryta ifrån lite grann. Det ska bli spännande lite att se. Lite mer rakryggat. Ja, lite mer rakryggat. Droppen för Meloni, det var ju när Donald Trump hade den dåliga smaken att kritisera påven. Då ändrade hon ju hållning. Ja, och det var väl bra. Jag vet inte. Jag håller med. Jo. Ja, men det var jättebra. Heja Europa! Heja påven! Europa. Påven som delvis är från Peru, och fast också från USA. Och heja... Har han ätit marsvin? Ja, garanterat. Nu ska vi se. Han var verksam alltså i norra Peru, och man äter marsvin inte i Lima så mycket, men utanför huvudstaden. Jag skulle säga med stor säkerhet att han har levt och verkat i en marsvinsätande region i alla fall. Vad han själv har för kostvanor vet jag inte. Marsvin smakar som kyckling, fast lite segare, säger mina uppgiftslämnare. Jag har inte ätit mina. Exakt, men när du var där för ett tag sedan så smakade du inte på marsvin. Ja, men jag har ju 4 marsvin. Jag vet. Och nu tar vi helg. Jag skulle inte äta Henrik Mittelman heller, om jag kunde. Nej, det var. Tack, för det är inte kannibal. Men det är karneval i Lund nästa vecka. Kul! Nu tar vi helg. Ja.
Hej! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.